Hallå allesammans, varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en helt ny video på min kanal. Nu är det bara typ 2 dagar kvar på januari, det betyder alltså att januarifönstret är på väg att stänga. Så jag tänkte att vi tar och kör en silly season med Suno för att avsluta det här januarifönstret. Hoppas ni gillar silly season med Suno, det har inte blivit jättemånga avsnitt men det har blivit några i alla fall. Plus att januarifönstret är inte så jätteintressant utan det är egentligen såklart det vanliga sommarfönstret som är den stora grejen. Lämna gärna en like på den här videon om ni tyckte den var nice. Glöm inte heller att prenumerera såklart så ni inte missar några videos i framtiden. Dagens Instagram följare är alltså Elliot Eriksson. Tack så mycket för din follow. Vill du ha chansen att bli dagens Instagram följare, glöm inte att följa mig på Instagram. Finns en länk i beskrivningen till den. Mycket såklart i Premier League med tanke på att de alltid brukar spendera mest typ. Och vi tar och hoppar in direkt i nyheterna. Det är alltså Denis Suarez som vet mittfältaren i Barcelona är väldigt väldigt nära en flytt till Arsenal. Det är väldigt många källor som rapporterar om det här just nu. Det har varit igång väldigt länge, typ en del av januari nästan. Övergången är inte officiell men det ryktas om att läkarundersökningen sker idag. Barcelonas tränare Ernesto Valverde har gått ut och sagt att parterna är överens och kan hoppas att övergången går igenom. Övergången är ett lån till att börja med dem, med tanke på att Arsenal har lite begränsat med pengar just nu och inte kan värva någon spelare, vilket är helt sjukt egentligen, men så är det i alla fall. Och övergången är som sagt ett lån till att börja med, men de har alltså en option att göra den här övergången permanent. Men det verkar ändå som att Barcelona vill binda upp sig till Suarez med tanke på att de vill förlänga hans kontrakt till 2021 innan de lånar ut honom. Det mesta pekar till att Suarez blir klar nu inom de närmaste dagarna, i alla fall innan fönstret stänger, och att han blir en Arsenal-spelare. Men det verkar som att det börjar med ett lån i alla fall, så får vi se hur Arsenal tänker efter säsongen. Vi fortsätter i Premier League och på mittfältarspåret. Monaco mittfältaren och den unga belgaren Youri Tielemans är alltså på väg till Premier League. Det verkar som att han är nära en övergång till Leicester. Det har varit flertalet Premier League-klubbar intresserade. West Ham, Newcastle och Arsenal bland annat. Ni som har spelat mycket karriärläge vet att Tielemans var helt sinnes på FIFA 17 tror jag det var. Han hade typ 90 plus i potential, alltså helt sjukt kort. Men det verkar alltså som att han är på väg till Leicester på lån. Det betyder alltså att Adrien Silva ifrån Leicester går åt andra hållet, det vill säga till Monaco på lån. Jag antar att det är för att typ kompensera lite grann, att man tar typ en av deras mittfältare och ger tillbaka en annan mittfältare. Alltså Monaco som krisar för fullt nu, de ligger typ nästan sist i franska ligan och riskerar att flyttas ner. Det känns ju helt sjukt med en klubb som typ har spelat Champions League, sålt Mbappé, sålt Fabinho. Massa spelare ligger på nedflyttning just nu. Och som de flesta vet så var Henri tränare i Monaco tidigare men fick sparken för typ en vecka sedan. Så nu är den gamla tränaren tillbaka men det verkar inte gjort någon skillnad. Det återstår att se i alla fall om Monaco klarar att hålla sig uppe den här säsongen. Får se om Adrien Silva kan hjälpa dem på vägen. Arsenal är sugna på att förstärka lite mer nu i januari och det behövs verkligen. Just en yttermittfältare är någonting som de är intresserade av och det finns 2 heta namn där både Perisic och Carrasco nämns som 2 av dem. Och just Perisic då har faktiskt lämnat in en övergångsförfrågan till Inter när han fick reda på att Arsenal var intresserad av honom. Men det ska vara en förfrågan som Inter har nekat då. Och Arsenal kan ju bara lösa lånövergångar just nu verkar det som i januari. Och det verkar som att Inter inte är sugna alls på att låna ut honom utan vill sälja honom på direkten i så fall, antar jag. Och då verkar det som att liksom affären har kraschat, man vet. Det kanske blir någonting nu i sommar i alla fall, men just nu så verkar det inte bli någon Perisic i Arsenal i alla fall. Och de har alltså vänt sig till Carrasco istället som nyligen gick till Kina. Och nu kommer alltså nya uppgifter från Sky Italia att Arsenal håller på att prata med hans kinesklubb Dalian Yifang. Och det var nästan exakt ett år sedan han lämnade för Dalian Yifang. Och jag förstår väl kanske att han är på väg och vill kanske tillbaka till Europa. Men jag förstår kanske att man vill tillbaka till Europa om man har spelat i Atletico Madrid. Då kanske man inte vill spela i kinesiska ligan om vi säger så. Men det återstår att se om Arsenal får in någon yttermittfältare innan januarifönstret stänger. Det är verkligen någonting som behövs, så jag hoppas det. Jag har ju pratat tidigare om Eden Hazard och att han vill flytta till Real Madrid. Och nu har alltså deras tränare Mauricio Sarri gått ut och sagt att Hazard är fri att lämna Chelsea om han vill. Och det har ju varit, alltså det har varit ett rykte som har hållit igång jättelänge att Hazard varit på väg till Real Madrid. Och i oktober så sa faktiskt Hazard i en intervju att han har en dröm av att spela för Real Madrid. Det är faktiskt så att Hazard har ett kontrakt i 2020 med Chelsea och efter det så är han alltså tillåten att lämna på en gratis transfer. Såklart så vill ju Chelsea förlänga hans kontrakt, men det är inget som de har lyckats med än. Det återstår att se om de gör det. Alltså snacka om vilket kap det hade varit om Real får Hazard gratis. Memphis Depay är en spelare som har presterat väldigt, väldigt bra den här säsongen. Och de flesta vet ju som sagt att Memphis Depay lämnade PSV för Manchester United 2015. Men efter en ganska misslyckad period i Manchester United så gick han tillbaka till Lyon 2017. Och nu har alltså Depay gått ut och sagt att han vill tillbaka till Premier League. Och de 2 klubbarna kan tänka sig alltså Chelsea eller Manchester City. Ingen Manchester United tydligen. Jag tror de har någon slags klausul på att de får typ förstahandsking egentligen. Men om inte Depay går dit, då är det väl egentligen ingen anledning till att de ens försöker. Men om han fortsätter prestera som han gör än så länge så kommer definitivt många Premier League-klubbar rycka i honom. Vi slänger in lite Bundesliga-nyheter också där. Alltså Bayern München-anfallaren Sandro Wagner lämnar Bayern München på direkten. Och Wagner kom alltså från Hoffenheim för typ precis ett år sedan, alltså förra januarifönstret. Och det är ganska klart att han inte får så jättemycket speltid med tanke på att Lewandowski har en ganska gjuten plats i den där startelvan. Och nu är alltså Wagner klar för den kinesiska klubben Tianjin Teda.
Wagner börjar bli ganska gammal och jag förstår att han egentligen går till Kina för att casha ut liksom de sista åren i toppfotbollen, och då kan man lika gärna gå till Kina och casha ut, tycker jag. Om man ändå inte känner att man liksom är taggad eller så här på att ta något annat Bundesliga-lag. Det är rätt roligt faktiskt ändå att han fick avsluta sin lilla Tyskland-session i just Bayern München. Han är en ungdomsprodukt därifrån och spelar deras ungdomslag. Ganska roligt avslut i alla fall på hans typ toppkarriär, kan man väl säga, nu när han går till Kina för att casha ut de sista säsongerna. Jag förstår ändå att han lämnar, för det är inte jättelätt att få Lewandowski att sätta sig på bänken, om vi säger så. Efter en liten snabb Bundesliga-nyhet så är vi tillbaka i Premier League, för det är där allting händer just nu. Och Everton mittfältaren Gueye har alltså varit ryktad bort nu under typ hela januari till just PSG. Men det verkar som att både City och Arsenal också är intresserade av Gueye, som typ har lämnat in en transfer för frågan, kan man säga. Med Guardiola sa på hans presskonferens häromdagen att City inte kommer värva någon spelare i januari, så man kan i princip räkna bort Manchester City. Och att Gueye personligen har lämnat in en transfer för frågan för att få igenom flytten till PSG. Det kommer rapporter också om att Everton har tackat nej till ett bud nu i söndags på 22 miljoner pund. Men att PSG ska komma med ett lite högre bud för att säkra hans underskrift redan nu i januari. Det intressanta är att Gueye alltså inte var med i truppen igår när Everton spelade borta mot Huddersfield. Men det ska då vara för en skada och inte för att han är klar för PSG. Men det återstår att se om Gueye går till de franska mästarna. Jag förstår inte riktigt den värvningen, om jag ska vara ärlig. Jag tror jag pratade om det tidigare, men Almiron hade en otroligt bra säsong i Atlanta. Och Almiron var en av de anledningarna till att Atlanta faktiskt blev mästare i MLS. Han har sedan dess ryktats bort från MLS och till Premier League. Jag tror de klubbarna som varit mest nämnda tillsammans med Almiron har varit Newcastle och Arsenal. Det rapporteras nu att Newcastle och Atlanta är överens om Almiron. Mittfältaren flyger alltså till Newcastle igår, blir det då, för att den här videon spelas in på onsdagen. Och att han ska flyga till Newcastle i tisdags kväll och ska genomgå den obligatoriska läkarundersökningen för att bli klar för Newcastle. Och det verkar vara en flytt som blir alltså ett klubbrekord för Newcastle, den högsta summan de har spenderat på en spelare. Jag ingen exakt summa vad, men det kanske kommer senare när det blir officiellt. Vi tar och flyttar vidare till nästa Premier League-klubb, höll jag på att säga, men det blir ju typ så. Den spelaren är som Marko Arnautović, som länge har ryktats bort från West Ham nu under januarifönstret. Typ en del av fönstret har alltså kinesisk klubb har varit intresserad av Arnautović. Hela soppan har slutat med nu att Arnautović förlängde sitt kontrakt med West Ham. Jag antar att det är för att West Ham ska kunna sälja honom för mer nu i sommar, att han i princip är klar för kinesiska ligan till sommaren. Och det känns ganska tydligt med tanke på att West Ham är nu överens med Celta Vigo om deras anfallare Maxi Gomez, och det verkar som att han då ska bli en ersättare just för Arnautović. Gomez är alltså en ung anfallare från Uruguay som gjort det väldigt, väldigt bra i La Liga den här säsongen. 9 mål och 5 assister får vi klassa som väldigt, väldigt bra i just Celta Vigo, tycker jag. Ska bli intressant, han är liksom bara 22 år gammal, tror jag, han är 96, så det är en ganska intressant spelare faktiskt. Vi får se helt enkelt om den här transfern går igenom. Då känns det ganska tydligt ändå att West Ham har liksom intentioner på att sälja Arnautović till sommaren, med tanke på att han kommer ansluta då i sommar och inte just nu. Och dagens sista rykte handlar alltså om en till anfallare i Premier League. Jag tror inte ni kommer kunna visa vem, för det är en spelare som gått väldigt mycket under radarn på senaste tiden. Och det är alltså Vincent Janssen ifrån Tottenham som blev värvad från AZ Alkmaar 2016. Och nu ska alltså Real Betis vara intresserade av just Janssen. Janssen har varit utlånad till lite andra klubbar på senaste tiden för att han inte har fått speltid. Jag tror Fenerbahce var en av dem. Men nu ska alltså Real Betis visa intresse för Janssen, och de är sugna på en permanent övergång liksom. De vill inte ha med honom att göra, de vill egentligen bara casha in på honom. Det är ganska intressant då med tanke på att Harry Kane och Dele Alli är skadade typ mars. Jungmin Son är på landslagsuppehåll, och att de väljer att sälja en anfallare just nu känns lite konstigt. Men å andra sidan så har Pochettino spelat med Llorente nu de senaste gångerna liksom för att få igång anfallet. Och Janssen verkar inte ens vara med i bilden, så det kanske är helt rätt att sälja honom. Vad vet jag? Helt enkelt, Spurs har ju inte jättemycket tillägna spelare just nu, utan ganska många som är skadade. Jag känner att det var väldigt, väldigt mycket Premier League-rykten, men det är liksom där det händer med saker, för att det är där klubbarna har som mest pengar. Jag är ledsen om det inte blir så mycket av de andra ligorna, men jag hittar inte jättemycket, om jag ska vara ärlig, för att det händer så här. Det händer transfers, men de är ganska tråkiga. Det här är mycket roligare att gå igenom. Men jag hoppas i alla fall att ni gillade den här videon. Vi ses imorgon igen med Weekend League Rewards. Då ska vi alltså öppna mina Elite Rewards för första gången. Ha en fortsatt trevlig dag, så ses vi imorgon igen med en helt ny video. Ha det gott, ciao.